Fan, släng inte telefonen på marken, Carl Magnus. Hörru du, ditt lilla jävla rövhål. Du talar inte om för mig en gång till vad jag ska göra och inte göra. Och om jag nu har lust att tappa telefonen på gräset, ja då gör jag det. Jag tänker tappa det massor med gånger bara för att säga så här nu. Och det handlar om trådlöst och det handlar om sladdjävla, det handlar om hela jävla registret. Alla trådar och alla koppartrådar är väl inte gjorda av plast heller. Men plasten är till för att jorda av dig också. Det kan ge dig eksem. Stora. Mycket stora eksembulor. Snacka om eksem. Ja, det gör väl dig lite extrem va? Du kom hit förra året till mig va? Och bad mig köpa ut en gräsklippare åt dig för du hade inte råd med det. Du hade inget jobb, du var fattig, du var ful, du var en utlänning. Så här är det. Lyssna noga nu för jag säger det bara en gång. Och det är klart du fattar ju inte det ändå va? Men säger det 10 gånger eller 15 gånger. Jag bestämmer över dig och det gör jag när fan jag vill. Fattar du då? Jag tar om för dig nu att du sitter i glasögonen bakom örat så här och jag stannar din jäveln här nu. Och likadant med telefonerna. De åker ju för fan inte ner på backen. Låt inte som en jävla stockholmare när du säger någonting. För att hur kan du stå där med dina gummistövlar och dina bälten och allting när du vet att telefoner är farliga? Punkt! Är du färdig? Är du klar eller? Snälla någon, har jag inte hört det förut? Jo, det har jag fan med gjort. Och för ja. Nej, jag får nog fan bli om ursäkt, hör du. Jag fan inga dåliga argument du kommer i alla fall. Rätt smidigt ändå. Ja, nej, jag får bli om ursäkt, hör du. Hälsa till frugan och tala om för henne att vi lär inte knulla imorgon för vi har blivit vänner va. Så att annars hade jag knullat henne imorgon med va, men det räckte med det igår.